Hej och välkomna! Idag ska jag laga broccolipastej. Det här är ingredienserna. Broccoli, paprika, vitlök, olivolja, senap, salt. Skölj broccolin och paprikan. Paprikan ska skäras i mindre bitar. Broccolin ska ansas. Skär bort de här skälkarna. Dags att göra i ordning vitlök. Ta hälften av det här. Broccolin ska kokas lätt. Nu har broccolin kokat upp. Då sätter jag på locket och stänger av plattan. Så låter vi det stå så här i 5 minuter cirka. Då är det dags att blanda ihop alla ingredienserna i den här lilla matberedaren och mixa ihop det. Börja med broccolin. Ta paprikan. Vitlöken. Halv matsked olivolja. Och senapet. Så lite salt. Ett kryddmått. Vi kollar hur det ser ut. Ser ganska bra ut. Nu är det dags att provsmaka broccolipastejen. Väldigt fin konsistens. Jättegott. Hej då.